av demokratiindustrier. Bredvid henne står Ronny Johansson, hon är 98 år och är ungdomsutbildare. Hon sitter på en kärna roll som 20 år. Kärnan har gått extra mycket roll på mitt av och mitt. Bredvid henne står Emma Gimme, hon är 19 år och hon är 80 år med ungdomar. Hon sitter på Macklau som är 6 år. Han är alltså uppgift och påverkar utbildning. Bredvid henne står Josefin Björklund, hon är också 19 år. Hon vill ha ett eget företag i Kristianstad. Hon sitter på Hoppning som är 13 år och utför en medlemsomkörning. Jävlar!